Hej, tack så mycket. Kul att det är så många här. Jag är verkligen förvånad att så många orkar gå upp så här tidigt på morgonen. Men det är ett intressant ämne, Never Stop Learning. Det på sätt och vis är det the story of my life. Jag ska berätta varför. Serendipity då, jag är entreprenör och har byggt de här bolagen som är grundat och byggt dem. Och de bygger på lite unik teknik allihopa. Så jag har gjort det sen jag blev klar med skolan för 13 år sedan. Och när jag har den här sliden så frågar många ibland, men varför är det flera bolag? Varför fokuserar du inte på att bygga ett bra bolag istället som Spotify eller någonting stort? Och jag lovar, jag försöker allt jag kan. Men det är liksom lite historien att det... Jag har gjort det varenda gång och så funkar det inte och så blir det nästa och nästa och nästa. I startupvärlden så kallar man sånt bolag som Spotify, alltså de som snabbt blir värda $1 miljard för enhörningar. Så det var en kompis till mig som sa att det är roligt, andra bygger enhörningar och du försöker men du får bara till noshörningar. De ser lite likadana ut, de har liksom ett horn här framme, men det är ganska svårt att se dem när de är sådär små. Jag kan ju testa på er, liksom när man, flera av dem här, de har helt världsledande teknik inom ett område som är, liksom där behovet är jättestort. Tänk till exempel artros, när folk börjar få artros, alltså ont i knäna. 10% av världens befolkning har artros. Och det finns ingen riktigt bra behandling i början när det börjar utvecklas, utan man väntar väldigt långt tills liksom det är så framskriden att personen nästan inte kan gå och så byter man ut lederna. Om man har en teknik som liksom kan reparera det ganska tidigt, man har patent och man är den enda som får göra det i världen, låter det som en bra idé? Ja, det är långt, det är till exempel bolaget Episurf, långt ifrån en enhörning. Men det var jag trodde, jag tänkte att det här kommer att bli skitbra, ett stort problemområde. Vi är de enda som kan sälja. Det tog så många år att få till tekniken. Men det finns så många trögheter i den här när det är industriella branschen, när det är medicinteknik. Jag frågade han som har startat Minecraft, Notch. Jag tror det kanske många är som känner till honom. Har du något knep? Jag försöker verkligen få till det, men det går ingen bra. Du har försökt första försöket. Och han är rolig, han säger så här, jag vet inte, folk frågar mig också ibland. Folk försöker ge mig entreprenörspriser, men jag vet inte riktigt, jag är ingen entreprenör. Jag byggde ett spel och så blev det bra. Så när jag har försökt om och om igen, jag försöker lära mig lite nytt för varje gång. Men dessvärre är det ganska svårt, när man frågar folk hur de bygger såna enhörningar, då upptäcker man att det är väldigt många som har byggt en och så försöker de väldigt många gånger till. Och då har de massor av pengar och de har massor av nätverk och de har ett varumärke. Men det är ganska mycket. Det måste vara skickliga, duktiga entreprenörer, men det måste också vara... Det är många tillfälligheter som är... Det är ganska sällsynt ändå. Man måste bygga rätt många bolag. En livstid kanske inte räcker till. Så jag försöker få till riktigt bra enhörning, men inte lyckats ännu. Men och flera av de här, som sagt, organen klick till exempel, håller på med att eftersom det är GANT och vi håller på med tyger och så vet ju vi alla att det finns cellulosa baserade material som tyg, som trä, som papper. Det är ganska stor mängd material i världen som används och det är ganska mycket giftiga kemikalier i dem. Organen klick kan ersätta väldigt mycket av det. Det var också en sån här. Jag tänkte det här är fantastiskt när vi hade det, men det tar så lång tid. Men jag tror att till slut så har jag hittat ett sätt att göra det systematiskt. Det finns faktiskt vissa människor som kan göra det. Det finns sån här Elon Musk och Steve Jobs, men jag har inte kunnat bygga som dem. Men det finns ett sätt där man inte behöver vara lika duktig som dem. Jag ska återkomma till det. Det här är jag när det är första skoldagen. Jag kommer från Iran, så att det här är första skoldagen. Ganska viktigt. Min mamma tog en bild på mig och här har jag blivit preparerad för den här skoldagen. För att jag skulle gå, men min pappa levde liksom lite under jorden. Så
jag fick absolut inte säga vad jag hette efter. Jag fick inte prata om vad jag hette efternamn. Och om jag skulle prata, då skulle det vara min farbror som var min pappa. Så det var liksom en hel värld som jag var tvungen att tänka på. Annars kunde de identifiera min pappa. Och det här är några år tidigare också Iran. Jag tog med den här bilden för att det är intressant. När man tittar på Iran så är det folk som har liksom sjalar och burka och sådär. Och det här är bara några år innan den här andra bilden. Och det är min mamma och min pappa. Och så här såg folk ut. Och över liksom nästan några månader så ändrades det väldigt mycket. Det var liksom ett religiöst styre som tog över. Mina föräldrar slogs för lika rättigheter för män och kvinnor. Och att det skulle vara ett riktigt demokratiskt styre och så vidare. Och det gjorde att vi tvingades flytta från Iran till Sverige. Det här är en bild. Vi är ute på sightseeing. Det här är Said. Det är min affärspartner som jag har jobbat och byggt ihop de där bolagen med. Vi är ute. Jag tror att det här är Akalla. Det finns ett så här vattentorn. Man kan gå upp och titta. Så vi är ute på picknick och så är vi uppe där och kollar. Och mina föräldrar och Saids föräldrar hade lite samma politiska tankar. Och det var därför de träffades när de var här i Sverige. Och det var så jag lärde känna Said, som blev en bra affärspartner. Vi tog lite olika vägar. Said blev forskare och docent och kemist. Så småningom professor. Och jag ville liksom hela tiden hitta någonting att göra. Men jag såg också att alla våra föräldrar, de tampades ganska mycket med hur de skulle hitta ett jobb. På 90-talet var det väldigt svårt att hitta ett jobb för vem som helst. Det var kanske svåraste krisen som Sverige har haft i de senaste 30 åren. Stor ungdomsarbetslöshet. Och sen så många invandrare som bytte namn för att deras CV, man visste att folk kastade bort det bara. Så bara för att de ville att någon skulle läsa CV så bytte de namn. Och jag funderade hela tiden på, vad är det som gör skillnad? Hur blir man varför söker man jobb hos någon? Hur blir man den som någon söker jobb hos? Vad är skillnaden? Och jag frågade liksom mina föräldrar och Saids pappa och alla bara skrattade. De bara, det där, vad pratar du om? Det där är liksom en lång väg. Men jag letade hela tiden efter någonting att bygga. Och jag tänkte också, jag fick ett jobb efter väldigt mycket möda. Fick ett jobb som tidningsbud. Vi går upp tidigt på morgnarna och det var skitjobbigt. Jag tänkte, ska man gå upp så här? Ska livet fortsätta så här? Att man ska gå upp ungefär väldigt radikaliserat, tänkte jag så här. Man går upp och sen så måste man liksom jobba en hel dag. Och så får man komma hem och äta. Väldigt mycket av tiden går till att transportera sig till och från jobbet. Och så har man lite tid för att på något sätt mentalt orka. Men någon fritid så att man kan vila, så att man mentalt orkar göra samma sak. Och så bara håller man på så här och så dör man. Är det så här det ska vara? Varför har jag kommit hit? Om man är ungdom och man är liksom 12 och funderar över 13, 14, 15. Man funderar över existensen. Varför det var så svårt att fly ut ur Iran? Och varför, vad var det värt egentligen om det ska vara så här som det slutar? Så jag var väldigt tidigt ute på att jag vill inte ha någon chef. Jag vill bygga någonting eget. Men det är ingen som tar en 13, 12, 13-åring. Och jag var liten också så jag såg ut som 10 ändå. Seriöst. Så jag fokuserade och jag gick in i en värld av idrott. Idrott är ganska enkelt. Du får direkta resultat. Du behöver inte lyssna på någon. Du tränar och så tävlar du och vinner. Och du liksom behöver inte... Egentligen behöver ingen tro på det. Utan du kan själv göra det. Här många år senare. Jag har den här bilden av en speciell anledning. Jag ska återkomma till det. Men så småningom så blev jag världsmästare inom jiu-jitsu. Och det var vad jag gjorde fokuserat under hela ungdomsåren. Och det var ganska intressant. Det var en liten sport. Så när man håller på... Vi bodde i Gävle. Och Gävle har Brynäs som är liksom stora hockeylaget. Och när man håller på med
med hockey, då finns det en infrastruktur där du behöver vara bra på idrotten, men du kan åka runt på läger, du tävlar, du har tränare, du har rekvisita och sånt. När du håller på med jiu-jitsu så är det ingen som bryr sig. Du har absolut ingenting. Så du måste lite grann bli en affärsman, och du måste ungefär som ett företag se till att du får till de bästa personerna som vill jobba med dig. Du måste få till pengar så att du kan driva runt ett maskineri. Så du måste hitta sponsorer. Så på många sätt är det som ett startup. Du måste skaffa finansiering. Du måste få de bästa att vilja jobba med dig. Du måste liksom sen kunna bygga ihop, bygga ett bra team som så småningom kan bli bättre än många andra team i världen som håller på med egentligen samma sak. Det var en bra skola faktiskt på många sätt. Det här är en bild, så här ser ni Said igen, så här ser han ut några år senare. Han kom på, han ringde mig en dag och han visste, för jag pratade hela tiden med honom om olika affärsidéer och vad jag skulle göra så fort jag blev klar med skolan. Och så ringde han upp och sa så här: du, jag har gjort någonting i labbet, det är en maskin som har gått sönder, men jag har fått fram ett väldigt intressant material som jag vet inte riktigt vad det är ännu, men det verkar vara ett glas och det verkar vara väldigt, väldigt hårt. Så det här kanske vi kan licensiera ut, och du kanske kan hjälpa mig att licensiera ut det här på ett eller annat sätt. Och det var så vi började jobba ihop. Och det var för övrigt den sämsta produkten vi har jobbat med någonsin. Vi har aldrig sålt något av det. Så vi märkte att det inte gick att licensiera ut, och så tänkte vi att det kanske man måste göra mer och bygga bolag kring det. Men när vi byggde ett bolag kring det så upptäckte vi att det bolaget är för övrigt ett väldigt bra bolag, men det gör inte alls vad det gjorde då. Men det var så vi började jobba. Men här har jag ett annat problem. Ni ser på mig här. Jag kommer ihåg den här bilden väldigt väl, för att här några timmar innan så har jag pratat med en kompis som har startat ett annat bolag. Det är ett bolag som gör DNA-screening. Och det var väldigt nytt då. Det är fortfarande nytt, men då var det väldigt nytt. Och så gjorde jag en screening hos honom. Och så sa han så här: du, jag har några bra nyheter och jag har några dåliga nyheter för dig. Bra är att du är inte så mycket invandrare som du tror. Du är ganska mycket dansk. Du är nästan inte iransk. Du är mongolsk och dansk. Det är liksom dina två... Det man ser mest av dina gener. Och så sa han: jag har en dålig nyhet. När det kommer till hjärt- och kärlsjukdomar så hör du flera markörer som säger att du drabbas av det. Och när man har så här många markörer, då är det väldigt, väldigt farligt. De flesta människor, de har ingen markör eller någon markör. Men när du har flera så är det väldigt hög risk att du får hjärt- och kärlsjukdomar. Så jag är medveten om att det finns en risk här, men jag trodde att jag var en väldigt så hälsomässigt trodde jag att jag var oövervinnlig. Jag tänkte, men jag är vältränad, det där kan jag, det där har jag i mitt bagage med träning och så vidare. Men jag kände samtidigt att varje år jag fokuserade på jobbet och också med åldern, så gick man upp något kilo, och sen så kom så småningom de här blodtester, så kunde jag riktigt tydligt se att blodet blev annorlunda. Jag fick alla de här tecken som man får när man får hjärt- och kärlsjukdomar, alltså blodfetterna och bra blodfetter versus dåliga blodfetter. Allt det det började slå i taket, från att ha varit väldigt bra när jag var så där ung. Så jag hade det lite på mitt samvete hela tiden och tänkte, det där måste jag göra någonting, men jag kanske inte klarar mig till 40. Man är ändå så fokuserad, det finns så mycket att göra när man bygger ett startup. Men den här bilden här, första gången jag tänkte, jag måste hålla in magen lite grann. Hade jag aldrig känt lite grann. Ni ser att jag är lite mer pluffs i ansiktet. Och åren gick, det här är en bild, nu har det bolaget blivit mycket större, och det här är en produktionssajt vi har i Tjeckien, och kungen är på besök i Tjeckien och har stora delar av svenska näringslivet med sig, och så tog de en trip för vår fabrik. Så det var en bra kul milstolpe att så många duktiga företagare i Sverige vill komma och titta på
vårt företag. Så åren gick och de växte, men det här var liksom det stora problemet som jag återkom till. Jag försökte lite grann med dieter. Alla ni känner ju till alla GI, paleodieten. Jag blev lite vegan ett tag. Jag verkligen testade alla dieter för att jag tänkte i år så ska jag göra det här med företagen och så ska jag se till att liksom hälsan kommer under kontroll. Och varje gång så gick det bra med företagsmålen, men det här med hälsan och det där med vikten, det var ganska svårt. Och det såg ut ungefär så här att man, du känner säkert till det här. Man gör ett nyårslöfte, tänker nu i år ska jag fixa det här. Jag ska liksom vara i alla fall 2 kilo, för de säger att som fett runt magen, det är det sämsta för hjärt- och kärlsjukdomar. Så nu ska jag liksom ta bort det, jag ska gå ner ett par kilo. Och så kämpar man stenhårt. Det tog liksom några månader fram till sommaren så var det borta. Men det var ganska stressfyllt för kroppen. Man får liksom verkligen tänka till på vad man äter och gå hungrig länge. Och sen på sommaren så ja, då blir det lite semester. Och så kommer man tillbaka efter sommaren så är man där igen. Och sen så börjar liksom hösten komma och allting drar igång. Då har man gått upp ett kilo till. Det gäller inte dig. Vi har en kompis som har varit så duktig på det här i alla år. Men hon är helt en outlier på många sätt. Och så är man där ett kilo till. Och sen så tar det någon månad till. Men då är det vid årsskiftet igen. Men då har man liksom gått ner 2, gått upp 3. Väldigt stress på kroppen. För att när kroppen gör det här så liksom utsöndras det ännu mer fetter och sånt i blodet. Så det är egentligen väldigt ohälsosamt att liksom göra den här jojo-bantningen. Jag kunde inte få kontroll på det. Och sen såg, den här såg jag också. Det här är ganska liksom roligt vad människor dör av. Så här mycket i den moderna världen. Det här är liksom hjärt- och kärlsjukdomar och cancer. Så det här är ungefär 75% av vad vi moderna människor dör av. Jag har en kompis som är rädd för terrorism. Där är. Och sen är det så här man ser moderna människan så liksom drömmer sig vissa bort om att tänk om man levde i andra tider där folk kunde, det bara fanns ekologiskt fin mat och så vidare. Jag fick den här också. Om man var en romersk kejsare, vad man dog av då. Då är det att du är mördad här. Det är ett gäng här som också förmodligen är mördade, men man vet inte. Man dör i slag. Ganska många tar självmord som romersk kejsare. Det är bara 20% som dör av naturliga. Så det är liksom alla tider har sina utmaningar. Men jag kämpade på och så till slut blev jag ganska frustrerad kring det. Jag tänkte liksom, vi är ganska bra på i företagen att kunna, vad man än jobbar med så har liksom, finns det många olika typer av forskningsrön. Forskare som har motstridiga uppgifter. Vi har varit ganska bra på att kondensera ner det till vad som är praktiskt och där det finns oenigheter. Vad är liksom en action point? Hur ska vi göra för att bygga ändå en bra produkt? Och liksom, men hur kommer det sig att jag inte lyckas när det kommer till hälsan? Så till slut så satte jag mig ner och började verkligen riktigt plöja forskningsrapporterna för att förstå vad är det som är, vad är problemet? Är det så här det är? Är det att mänskliga kroppen är skapt på ett sätt så att man helt enkelt liksom, det är naturligt. Men man kan se samtidigt att det är liksom i många delar av världen där folk lever väldigt, väldigt länge. Det här är inte naturligt. Man kan liksom tydligt se det av andra delar av världen där folk inte lever mest ganska mycket kring kosten. Så som vi lever i den, när jag ser moderna så är det liksom mycket Europa och USA och sådär. Så jag tänkte det måste finnas något hopp. Tiden gick, det här är en milstolpe, vi börsnoterade ett bolag. Den gruppen av bolagen hade nu växt i, jag tror det var 1500 anställda. Av de här bolagen så kanske 5 börsnoterade bolag.
deras värde började komma upp någonstans runt 5 miljarder. Så jag var glad att det började närma sig ett unicorn i alla fall tillsammans. Men fortfarande så var det här att jag hade tänkt det så här. Ja, men nu har jag hittat det här, men det kräver att jag har lite mer tid på mig att bygga. Det här är en ganska sorglig historia om jag skulle liksom gjort så mycket för att fly och sen så bygga upp. Och så fort när jag har byggt, när jag är liksom nästan halvvägs, så ska jag dö av någon skitgrej. Emma skrev en bok kring den här resan. Nu börjar det liksom på allvar ta tag i det här med hälsan. Det som jag tycker jag upptäckte som var liksom verkligen en turning point är att dieter fungerar alla på kort sikt, men de fungerar aldrig på lång sikt. För det är så svårt att göra en livsstil av det när du har liksom, när, så fort du utesluter någonting så får du cravings att äta det och sen så äter du mer av det sen. Så det är ett problem. Problem på något sätt är att det funkar, men det funkar på kort sikt, men du får liksom aldrig, det funkar aldrig på lång sikt. Så man luras ju att tro att en diet funkar, fast det egentligen inte funkar. Det andra är att också om man är hungrig så liksom kroppen på något sätt tar åt sig kalorierna mer. Men alltså man, det, liksom lite grann så försätter man kroppen att metabolismen går ner. Men samtidigt är det väldigt svårt att gå omkring och vara hungrig. Det tar en enorm mängd kreativ fokus. Och det här med kreativ fokus, det är egentligen huvudanledningen till varför jag vill ta upp det här ämnet här. Vi upptäckt även på företaget så liksom ganska tävlingsinriktade människor som är fokuserade på att göra bra. Det mesta av fokus som de har, det är på jobbet. Men om det, liksom man tittar, vad är det som gör att de får split? Så är det jobbet och så har alla någon ganska hård diet som de experimenterar med. Och det, jag tror det gäller ganska stor del av befolkningen. Och hjärnan är som en muskel. Den orkar fokusera, anstränga sig viss mängd. Och har man liksom så mycket som ska bara fungera naturligt i bakgrunden som den är fokuserad på, så är det en ganska stor del av det kreativa fokuset som blir avtrubbad eller försvinner. Och grejen är att när man verkligen börjar titta på Vad är det som vi gör fel? Varför ser det ut så här? Så finns det, för mig i alla fall, en annan liksom delfakta som verkligen klargjorde vad det är som, varför det blir som det blir. Det var när jag började fatta hur signalerna och magen egentligen fungerar. Och det är så här, magen, det är som Det är två typer av signaler som den liksom, det är två kriterier som den måste uppfylla för att man ska känna sig mätt. Och vissa har väldigt effektiva enzymer för det här. Men de flesta av oss har inte det. Och det är att magen måste bli full. Men det räcker inte. Så om man bara dricker vatten så blir man inte mätt. Utan då förstår magen att det är vatten. Det är tomt på kalorier. Så att det måste också finnas en viss kaloridensitet i det som det blir full med. Men det gäller också att om man äter något som är väldigt kalorifyllt, så fyller man upp liksom mängd kaloribehovet, men man fyller inte volymbehovet. Så låt oss säga att man skulle äta, låt oss säga att du äter en hamburgare. En hamburgare har någonstans mellan 600-800 kalorier beroende på den är liten och hur den är sammansatt och sådär. 600-800 kalorier är en hel måltid. Men det är alldeles för liten volym för den ska fylla upp de flesta smagar. Så då måste man äta lite pommes frites. Och man äter, liksom, tar man ett sånt mål så hamnar du långt över 1000 kalorier. Och sen så måste man äta 2, 3, 4 mål kanske om dagen. Så det var liksom ett riktigt viktigt bit av information för mig, att ja, men det finns matvaror att äta där du hela tiden kan vara mätt och där du kan hålla det som en livsstil. Men du måste bara hitta vad det är. Jag har det i nästa slide till er här. jag kan visa det eftersom vi pratar om det. Och så här ser det ut.
För det är sån förvirring kring vad man ska äta. Ibland är det liksom pasta är inte bra, spannmål är inte bra, vissa säger att kött är inte bra, nu ser vi att fett är bra. För 20 år sedan så liksom var rostat bröd en väldigt viktig del av dieten. Det var liksom Livsmedelsverkets rekommendation att du skulle äta 7 skivor bröd. Så det liksom ändrar sig ganska snabbt. Om man tittar så här, så ju mer processad mat vi äter, desto mer kaloririkt är det oftast. Så naturen har justerat det ganska bra att äter du sånt som är rätt så naturligt så är det ganska bra sammansatt. Det är ganska svårt för en apa eller en medeltida människa att det var svårt för den att äta för mycket kalorier. För det fanns inte matvaror som var så intensiva. Om man tittar här, köttbullet till exempel, det tror man inte är så, tycker man, det är, av alla konstiga grejer så är det ganska bra. Nu, det här är en skala där man, liksom, det är kalori per gram. Så varje ett gram av mat, hur många kalorier innehåller det. Och när man tittar då från 0 till 3, det finns matvaror som har väldigt mycket mer. Tittar man på fett till exempel, eller olja, så har det 9 kalorier per gram. Så det är väldigt, väldigt mycket i fett. Fett är ju liksom ett diskussionsämne man ser. Numera ser man att fett är inte så farligt för hjärt- och kärlsjukdomar. Och det där är liksom en lite tolkningsfråga. För så fort du äter fetter som vi har... Det finns ju ingen apa som äter olja, eller hur? Eller smör. Olja och smör finns inte i naturen. Det är vi som liksom tar ut det, kondenserar det och så liksom är det en matvara. Så fetter kanske inte behöver vara dåliga, men när man gör det i den koncentrationen, när man äter så mycket mer än det finns i naturliga koncentrationer, så skapar det ett problem. Speciellt för att man så här omega 3, 6 och 6 balansen, den förskjuts väldigt mycket. Och sen så ger det också väldigt mycket kalorier. Så det är liksom off the charts väldigt mycket. Men bröd till exempel är också spannmål som vi liksom, ja, bryter ner, bakar och så torkar vi ut det. Så det blir väldigt, väldigt mycket kalorier i bröd till exempel. Så bröd är väldigt svårt att ha som basen i sin kost. Men om du har liksom så här kokt potatis, kokt ris, ju mindre processat desto bättre, så hamnar du någonstans runt liksom ett kalori per gram i liksom mat. Låt oss säga att du skulle äta en skål med ris och så liksom en gryta av någon slag på den. Så de flesta äter ungefär 200 gram ris, kokt ris. Det är en ganska stor portion. Om du liksom vill äta en jättestor, då blir det 300 gram. Men då är det ungefär 300, lite mer än 300 kalorier som riset som är liksom som bas ger. Och så har du någon gryta över, om den är ganska bra sammansatt så kanske det är ett par hundra kalorier till. Då har du en väldigt stor ett måltid på ett halvt kilo som ger 500 kalorier. Och liksom en vanlig människa kan då äta 4 sådana måltider utan att, alltså, ja, utan att ens... alltså, det uppfyller nästan inte det behov man har av energi för en dag. Och det är ganska mycket. Så det jag hittade är att om man äter så här, då har man nästan hela tiden ett litet kaloriunderskott. Och då har man råd att äta lite andra grejer. Så om du äter 80% av tiden det här, det är som man slentrian äter. Väldigt mycket, som det mesta av det vi äter, det är liksom, men du måste äta lunch för att bli mätt och så vidare. Och sen så går man på liksom stjärnkrogen eller så ska man hitta, liksom, det ska vara myskväll och så här. Och då blir det något som man liksom tycker verkligen är gott. Så det här är en del. Och att håller man sig runt det här liksom gyllene, ser ni att det blir grönt där? Där. Att sammansättningen eller mixen av mat, alltså måltiden man har, om den är någonstans, jag gillar från 0,8 till liksom 1,5 däromkring, så är det så blir man alltid mätt och så får man så har man ett litet kaloriunderskott så att man kan den andra 20% av tiden äta annat utan att gå upp i vikt. Såklart ju mer hälsosamt man äter det så bättre är det för hälsan. Men ett annat problem är att så fort man börjar äta hälsosamt så
kan man ibland liksom fokusera för mycket på sallader och så. Ligger man här under så blir det tvärtom. Det blir för stor volym. Man orkar inte äta tillräckligt mycket så man blir hungrig hela tiden och så får man också igen de här cravingsen på. För så fort man blir hungrig, då tänker hjärnan, åh, vad är det som jag kan få i mig som har mest energi? Och så liksom fallerar man. Så man måste ligga i ett bra spann där. En annan väldigt viktig del för mig, det var att verkligen döda inflammationen i kroppen. För att inflammationen, det är liksom grunden till väldigt många av de moderna sjukdomarna som vi känner till då. Speciellt hjärt- och kärlsjukdomar. Det är till exempel många som påstår att om man inte har inflammation i kroppen så spelar det ingen roll vad man har i blodet. Det kan ändå inte bildas plack och så. I alla fall det är inflammationen i sig som bildar placket. Man vet att inflammation och fetma är väldigt tätt sammanlänkade, men man vet inte vilken som är hönan och vilken som är ägget. Är det att man blir inflammerad och sen blir tjock, eller är det att man blir tjock och det skapar inflammationen? Cancer och inflammation är väldigt tätt sammanlänkad. Och det som man kan göra åt inflammation, det är att väldigt mycket i det växtriket, det är inflammationshämmande. Medan mycket av det man äter i djurriket, det är inflammationsskapande. Så när man äter en köttbit så tar det 4-5 dagar för en köttbit att passera genom systemet. Under hela tiden så ligger det och skapar inflammation. Och när man då äter liksom en köttbit idag, en köttbit imorgon, så liksom skapar det ett väldigt tryck på systemet i form av inflammation. Och när man tittar tillbaka, man pratar ibland om att vi har jägare och så här, men även jägarsamhällen åt väldigt lite kött. Människan har ätit, alltså man kan ha egentligen debattera om människan är en växtätare eller djurätare och så, men hur man än vrider och vänder så finns det tycker jag en guide i att om man tittar på hur vi har evolverats så har det funnits en massa matvaror och vi har evolverats kring dem. Våra kroppar har lärt sig att liksom anpassa sig så att vi är bra för det som finns. Om vi skulle leva så här i 10 000 år till så kommer säkert snabba kolhydrater. Det kommer vara bra för vår kropp, men det går för snabbt. Och det finns ingenting i, liksom, det finns ingen period i mänsklighetens historia där människan har ätit så mycket kött som vi äter nu. Och det är liksom den mängden som då skapar mycket av problemen. Även om så kött och processade matvaror. Om man försöker minska ner på dem så liksom tar man bort inflammationstrycket. Men det är inte heller så mycket vad man inte får i sig. Det är också vad man får i sig. Det finns några väldigt bevisade gurk, men jag vet inte om ni känner till. Det finns väldigt få saker i världen som är så cancerhämmande och så inflammationshämmande som gurkmeja. Men vi har det, alltså i västerländsk mat är det nästan, det finns nästan aldrig. I österländsk mat så är det en hel liksom, vanlig del. Nästan all mat är gul för att de alltid blandar ihop det med gurkmeja. Om man skulle, vi har gjort läkemedelsutveckling och så ibland. Och då hittar man liksom en substans som kan gå in någonstans och liksom bryta en kedja i en sjukdom. Det gurkmejan gör till exempel mot cancer, det är att förutom att det hindrar inflammation så går den in på flera olika ställen där cancer utvecklas. Och både trycker tillbaka cancer så den liksom förstör cancerceller. Men den går in i DNA hos liksom cancer. Cancer går in och ändrar cellens DNA så att cellen inte liksom kan själv dö utan reproducera sig hela tiden. Och då går den och switchar tillbaka. Så det finns liksom så många olika nivåer. Och det har verkligen ingen biverkning. Det är många olika nivåer som den jobbar på. För några av de viktigaste sjukdomarna. Och så har den ingen biverkning. Men det är ingen som kan patentera det. Det är ingen som liksom egentligen har intresse av att marknadsföra det jättemycket. Men det är en sån bra grej. Så för mig har det varit liksom att försöka hitta en balans i vikten och bara trycka ner inflammation så mycket som möjligt. Sånt som egentligen fokuserar på att äta sånt som är väldigt cancerhämmande, men framförallt hjärt- och kärl
sjukdomshämmande. Och det här är verkligen ett mirakelmedel. Jag hade liksom, när man mäter inflammation i blodet, 20 är det som är genomsnittet för befolkningen. Så om du går till en läkare och har 20 så säger de, ja, men det där är medel, det är okej, okay. Du har nog ingen sjukdom. 35 hade jag när jag hade liksom i mitt normala stadie. Och bara tack vare ganska enkla åtgärder så är det liksom nere till obefintligt till 3. Till exempel efter jul, då var det 3 i inflammation. Och nu vet jag inte om det är liksom maten eller just gurkmejan, men jag äter en tesked gurkmeja blandat med någon typ av bärjuice. Så en deciliter rödbetsjuice eller blåbärsjuice eller lingonjuice. Det är också väldigt bra grejer. Och då är det liksom ett enkelt sätt att få i sig ganska mycket gurkmeja utan att behöva mixa ihop det i mat och sådär. Men det är totalt underskattad matvara. Jag har bara 2 slides. Bönor underskattade. För några år sedan så gjorde amerikanska institutet för cancerforskning. Liksom, de ville göra en jättestudie och de gick igenom 500 000 publikationer som fanns kring cancer. Och skulle de komma på liksom några råd och rön. De grejerna som kom i toppen, det var att du ska äta bönor varje måltid. Inte varje dag, utan varje måltid. De tycker liksom det är så enormt cancerhämmande. Och det funkar också bra i en sån här diet. Man är liksom perfekt med att sammansätta saker som naturligt innehåller mycket bönor. Och de säger också att man får inte gaser i magen. Det är liksom en sån här vanlig sak. Kött och sånt skapar mycket mer gaser än bönor. Men man måste liksom testa sig fram. Vissa kan få gas av vissa bönor. Då kan man undvika det. Det finns ju många varianter av bönor. Och det här är det sista. Det är broccoli. Det är också i något tillfälle liksom, man skulle kunna gå igenom väldigt mycket. Men det är också en väldigt så här, mirakelmedel mot både hjärt och kärl och cancer. Så jag tror om man hittar bara ett antal sådana här ingredienser och på något sätt lär om sig att maten handlar egentligen om att få i sig det här. De flesta människor, de har ungefär 10 måltider som de cirkulerar. Så hittar man 10 recept så är det väldigt enkelt att få kontroll. Både för att få bort det ur sitt kreativa fokus och sen för att ta bort liksom, eller väsentligt öka sina chanser för att inte drabbas av de 2 vanligaste sjukdomarna som är nu. Till mig själv, så jag lovade att berätta liksom det sista, hur man skapar ett enhörningsbröd, eller vad tricket är. Det finns ett sista trick om man totalt misslyckas med alla andra. Så är det att om det finns en lag som av många har kallats världens 8:e underverk. Och det är den ackumulerade ränteeffekten. Alltså om man dubblar någonting, eller om någonting växer med 20% eller 15%. Man tänker sig en snöboll. Så när man börjar rulla snöbollen så går det väldigt sakta i början. Men när den börjar samla fart så blir den liksom mycket större i mycket snabbare fart. Det kallas för ränta på ränta-effekten, det kallas för exponentiell kurva och sådär. Men om man har en idé som liksom har en bra potential, men så kan det ta väldigt lång tid. Då är det viktigt att man bara ser till att kunna ha goda chanser i alla fall för ett långt liv. Så med livet kommer det att liksom kicka in att förr eller senare blir det ett unicorn, men då gäller det att leva länge helt enkelt. Så, det var min sista slide. Tack så mycket. Tack. Mm.